eller fredag. Det är den 12 maj. Jag vaknade ganska tidigt, sen låg jag och drog mig i sängen. Och sen så hade pappa sina vänner över. För de ska åka iväg på en resa. Så ja. Jag har ätit frukost. Tänkte det var ingenting kul att filma. Ni vet redan vad jag har ätit frukost. Ja, så jag har snart sminkat färdigt mig. Klockan är 10:52. Åh jävlar. Jag bara 12. Fan vad tidigt ute jag är. Då kan man ju ha lite eyeliner. Det hinner jag med. Men idag så ska jag till skolan. Jag har lektion till typ 2:30. Sen måste jag gå till en restaurang som vi ska på. Till Casablanca. För att jag har bokat online, men jag har inte fått någon bekräftelse, så jag måste gå dit och bara, ej. Vad händer? Ja. Jag ser jävla mycket problem, för jag kunde inte ladda upp vloggen från igår, fast att jag skulle det. Fast hade jag jätteproblem med min dator, men det var inte det. Men alltså, för det har blivit något jävla fel på vårt nätverk, men alltså det går inte att ladda upp, så jag måste ladda upp i skolan. För vanligtvis så tar det så här typ, ja, 10 minuter att ladda upp en video som kanske är 12 minuter lång. Nu tar det 2 timmar och den stannar typ såhär när det är 1 timme kvar och det händer inte ett skit. Så, nu så är jag helt klar med mitt smink. Har ni Kristina? Kolla hur kört hon är. Ja. Kristina. Jag ska gå ner. Ska jag, vad är klockan? Klockan är 10:50. Jag ska alldeles strax gå till skolan, jag börjar 12. Bara diska lite här hemma innan jag går. Ja. Jag har inte på mig lösögon för att säga idag. Livet läker. Så här är dagens outfit. Jag har såna här leggings som har typ så här skinnimitation här framme. Sen så är de liksom bara vanliga leggings där bak. Och det är såna här silverdetalj. De kommer från H&M. De är egentligen alldeles för stora. Sen så har jag denna tröja, eller stickade tröjan. Den har ni ju sett innan som har såna här slits. Den kommer från Chicken. Samma jacka som igår, jag sa nog inte var den kommer från, men från Index. Sen har jag det silverarmbandet och det silverarmbandet. Samma som igår, edblad, glitter. Inte glitter. Guldfynd. Guldfynd är det ifrån. Ha. Väska. Också samma. Som igår. Och nu ska jag gå till skolan. Hej. Här är mammas vlogg. Nu har jag kommit hem från jobb. Och nu ska jag släppa ut katterna. Sen ska jag gå och köpa blommor. Här ligger lilla Sigge. Hej Sigge. Stina är ute ju. Titta, där sitter Stina. Hej Stina, kan du komma in? Ja. Sigge, gå ut. Olle! Var är du? Kom Olle också. Hej Olle. Kan ni gå ut? Alla går ut nu, ni kan bara stå i dörren. Så, puss puss, akta dig. Hej då. Akta sen. Nu är jag hemma på skolan. Är jävligt pissed. Alltså jag bokade ju restaurang i onsdags. Skulle gå dit där idag för att jag har inte fått någon bekräftelse. Jag bara, ja. Yeah. Jag har inte fått min bekräftelse än. Ja, då är det såklart fullbokat ikväll. Så den idén skett sig. Kul. Liv man har. Klockan är nu snart 3:30. Jag tror jag ska duscha och så här. Och typ förbereda mig för att vi kanske ska gå och äta någon annanstans istället. Taggat upp detta nu så det blir tråkigt om det inte blir någonting. Och ja. Så vi ska se. Det finns ju fler restauranger här i stan. Men ja, som sagt, jag ska duscha och så ska jag byta kläder för jag tänkte ha min nya gula blus ikväll. Så nu så har jag sminkat om mig lite, förbättrat sminket bra. Tagit på mig mina kläder som jag ska ha på mig. Jag tänkte visa mer
detaljerat för på mig sen. Jag ska typ gå ut i trädgården och snacka lite med mamma. Be henne typ ta en bild på mig. I mina kläder. Så om det var fina kan man lägga upp det på Instagram. Man måste tänka på flödet. Nu glömde jag visa kläderna, men jag har i alla fall en blus från H&M. Jeans från Gina tycker jag. Skor, skopunkten. Eller din sko. Håll. H&M. Jacka Lindex. Väska kommer inte ihåg för jag fick den av mina vänner. Nu står vi här. Väntar på Tilla. Yeah. Vi kanske ska äta här på Istanbul. Eller inte. Häll över på ketchupen. Nej, vattnet. Jag har mycket vatten. Wow. Jag tycker inte att den är skitäckligt. Vi hade hamburgare, men de är uppätna. Arkarrösten är tillbaks. Zooma inte in på mitt ansikte. Vi är på väg till Tre Lyktor. Galet. Vi har blivit utslängda en gång. Ja, jag tror inte de känner igen oss. Vi har fan bara varit där en gång. Fattar bara kommer på det, det är 19 års gräns. Ja. Spina lite för helvete. Jag bara åter spina av lungcancer. Det är ingen bild. Det är en film. Vodka Red Bull. Är det jag? Önskar mig vodka födelsedagspresent. Skicka det till mig. Kolla mitt öga. Där hänger typ en älg där uppe. Åh oh, fan, har du märkt det nu? Det är jävligt snabbt. Vi tar den. De ögonen, du ser som det här. Så jag tänkte bara lite snabbt säga hej då. För jag glömde att avsluta vloggen igår. Men ja. Vi gick bara hem. Efteråt. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Och så hoppas jag att vi ses i nästa. Hej då!